Varning på 152 Henrik Nilsson från Skepptuna. Johan Mandelov i alternativåtagare kommer fortfarande ut i ledningen med sin 850. Åka Samek 9. Vi har Henrik Nilsson på andra platserna i jätteteamet. Vi har en tävling om det här. Det kommer det fredag. Vi ser vad det blir idag. Som har fått problem med framvagnen ser ut som den styr inte speciellt bra. Och kolla Johan Wendel, vad han rycker ifrån med 850. Det kör riktigt bra Johan Wendel alltså på Karlskoga. Vi har en riktigt som har gått i racing. Från Mariestad. Vi är det platsen som går till... Ja, jag har fått upp då. Det är Johan som har bil som kämpar på. Johan Wendel alltså på Karlskoga vinner alltså hitåt för Henrik Nilsson från Skepptuna och den platsen går till Jenny Fröder Mariestad. Ja, jag får skynda mig att kolla igenom det här. 10 sms.